Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om Sveriges historia från ungefär 1300-talet fram till 1520. I den här föreläsningen och videon med mig, Marcus, utbildade SO-lärare, så kommer vi att gå igenom saker så som Birger Jarls sonson Magnus och hans fight med Erik och Valdemar, Nyköpings gästabud. Vi kommer prata om Erik av Pommern, drottning Margareta, det här med Kalmarunionen. Vi kommer prata lite grann om Sten Sture, kung Christian, med mera, med mera. Som sagt, under den här perioden så händer det väldigt mycket på väldigt kort tid, men det är väldigt intressant. Alltså vi snackar mycket krig, vi snackar mord, vi snackar försök att förgifta folk, med mera, med mera. Häng med så kommer det bli väldigt kul och lärorikt. Jag avslutar sen som vanligt med mina källor. Men låt oss börja med vad som hände efter Magnus Ladulås. Jo, han fick en son som hette Birger Magnusson och som sen då tog över tronen här i Sverige. Och han var då sonson till Birger Jarl. Problemet är bara det att Birger har två stycken yngre bröder. En som hette Erik som var hertig av Södermanland och en som hette Valdemar som var hertig av Finland. Problemet är dock det liksom att båda de här två brorsorna vill precis som den äldsta brorsan Birger styra över Sverige. Och därför så börjar de att utmana Birger om makten. De går ihop och börjar liksom samla upp sina soldater och arméer och börjar kriga med Birger för att få makt och ännu större inflytande. För de vill ha ännu mer makt, ännu mer cash. För att lugna sina båda två yngre brorsor så väljer då Birger att gå med lite grann på deras krav och ge dem ytterligare områden att styra över. Problemet är bara att de fortfarande inte är nöjda för de vill ha den totala makten i landet. Det här resulterar i att de tar Birger som fången på ett ställe då som heter Håtuna kungsgård i Uppland år 1306. Han förs därefter som fånge till Nyköpings hus i Nyköping och det här brukar också kallas för Håtuna-leken. Men två år senare, alltså 1308, så släpper man ändå Birger ur fångenskapen. Men då han tvingas ge ifrån sig jättestora områden, alltså större delen av Sverige, till sina båda två yngre brorsor, alltså då Erik och Valdemar. När Sverige nu är så här svagt och det är en massa jidder i landet, då väljer såklart Danmark och Norge att anfalla Sverige som de ser som svagt. Vilket det också faktiskt är. Så danskarna spöar skiten ur svenskarna och Sverige förlorar då jättestora områden till Danmark och Norge. Det här leder till att båda brorsorna inser vilket misstag de faktiskt har gjort och väljer därför att låta Birger bli kung igen. Men nu är det ju så här att Birger är skitförbannad på sina två bröder som har orsakat allt det här. Så han väljer att bjuda in sina två brorsor, alltså då Erik och Valdemar, till en fest i Nyköping. Det här kallar man också för Nyköpings gästabud. Och först då festade man, hade trevligt, käkade liksom kyckling och gris och satt och drack öl och bara rajtan. Men sen så väljer såklart då Birger att ta sina båda två yngre brorsor, Erik och Valdemar, till fången. Och sen så sätter han dem i fängelsehålan. Och de satt där ända tills de dog, typ av svält om jag kommer ihåg rätt. Det här är ju dock lite fascinerande, för det som händer nu är för Birger ganska oväntat. Trots att de här nu båda är döda och ut ur leken så väljer ändå deras polare, alltså anhängarna till Erik och Valdemar, att samlas och ge sig på Birger. Så efter en hel del långvariga strider och fighter så tvingas ändå Birger att lämna landet tillsammans med sin fru och han kan inte längre vara kung i Sverige. Istället så får då Sverige en ny kung som heter Magnus Eriksson, som ni kan se på bilden här. Och Magnus han styr nu över ett väldigt stort rike, trots att Sverige har torskat lite grann nu mot Norge och Danmark. Och han styr i Sverige under en väldigt lång tid, alltså vi snackar 44 år. Så från år 1319 till 1364 så styr han som kung över Sverige. Och Sverige kontrollerar nu bland annat stora delar av Finland,
Jag har också för mig att han även var faktiskt sen blev kung utav Norge. Så han styr över ett jättestort rike. Men han vill ju att det här riket ska bli ännu större. Så Magnus, han väljer att starta två stycken korståg mot bland annat då Ryssland, som på den här tiden inte heter Ryssland, det heter Novgorod, men det är Ryssland. Det är bara det att Ryssland består även av två stycken andra riken också. Ett som heter Kanriket och sen har vi ett som heter Moskvariket. Men grejen är den att det blir i alla fall korståg ett år 1348 och ett år 1350. Under de här korstågen så belägrar man bland annat en stad som heter Nöteborg. Och i den här staden så tvingar man dem att tvångsstöpas, alltså gå över till kristendomen. De som vägrar, de halshugger man. Fun fact. I alla fall, eftersom Magnus nu har haft en hel del problem under sin tid vid makten. För dels har de här korstågen kostat, man har krigat lite med Danmark och de krigen har kostat. Så har man fått en hel del, vad ska man säga, ekonomiska problem. Man har bland annat varit tvungen att pantsätta många svenska landskap till både danskar och till tyskar. Och det här är att hela tiden så får man mindre och mindre skatteintäkter, vilket hela tiden försvårar de här ekonomiska problemen som man har. Och det här gör att bönderna blir ju skitpist och trötta på den här kungen. Adeln blir också trötta. Så alla vill försöka få bort Magnus som kung. Man ser sig därför om och försöker leta efter en ny kung. Och den man hittar, det är en tysk som heter Albrecht av Mecklenburg. Och han väljs då som ny svensk kung. Och i november år 1364 så kommer han till Sverige med en jättestor armé, alltså en stor här till Stockholm. Och han blir där hyllad av stadens borgare som yay, vi har en ny kung, happy, oj. Och han väljs sen också officiellt till svensk kung år 1364 vid Mora stenar. Sen så länge är allting bra. Man har fått en ny kung och alla är glada. Men i Danmark så har vi en kung som heter Olof den andre. Och han dör år 1387 i pesten. Det här gör att hon tar över som drottning. Både då över Danmark men också över Norge. Och hon tittar ju på Sverige och tänker, oj oj oj, den där jäkeln skulle man ju vilja ha. Så hon väljer att skicka över sina trupper till Sverige och besegrar då Albrecht av Mecklenburg i en fight. Det här leder till att man väljer henne som drottning, inte bara nu över Norge och Danmark, utan även Sverige och Finland. Och det här gör man efter att man har haft ett möte i Kalmar år 1397. Och då skapar man någonting som kallas för Kalmarunionen. Och det är alltså då kan man säga ett rike bestående av Norge, Danmark, Sverige och Finland. Det är hon som bossar över det här riket och ja, man kan kalla det här lite fint för en union, men det är liksom, det här är ett gemensamt stort rike nu. Med gemensam ekonomi, med gemensam militär, med helt nya möjligheter. Man väljer då också, vilket är egentligen ganska logiskt, att ta Köpenhamn som huvudstad. För kom ihåg att Stockholm är liksom inte Nordens största stad på den här tiden, utan det är Köpenhamn. Ganska rejält också vill jag tillägga. Men problemet är ju att det här gör ju många människor i Sverige lite pissed off. För grejen är ju den att de vill ju inte ha liksom en dansk huvudstad, de vill ju ha en svensk huvudstad. Så redan ifrån början så blir man lite sura. Men Margareta sköter det där någorlunda bra, hon liksom medlar, hon är duktig på handel, hon är duktig på diplomati. Men när sen hon dör, också i pesten, så tar hennes son över, som heter Erik av Pommern. Och han har fått liksom en bra fin utbildning, det ser ut som att han liksom kan klara jobbet. Han har jättestora planer för nya riket, liksom för Kalmarunionen. För kom ihåg, han bossar ju över Norge, Sverige, Finland och Danmark. Och han tänker liksom att Sverige, eller inte Sverige, Kalmarunionen och det här nya riket, det ska bli liksom en stormakt i Europa. Vi ska liksom kunna konkurrera med Tyskland, med Frankrike, med Storbritannien, England, Spanien. Vi ska liksom vara med i matchen.
Men han är också väldigt religiös, så han väljer att åka iväg på en pilgrimsfärd till Jerusalem under 2 år och istället låta då sin drottning, vilket är Filippa av England, styra i Sverige. Hon får sköta affärerna, hon får sköta förhandlingarna, relationerna mellan borgarna och bönderna och prästerna och så vidare. Och hon gör ett helt okej jobb. Men i och med att kungen fortfarande är borta så är det många som blir sura. Sen så hamnar dessutom Erik i en fight och krig med Hansan. Och Hansan är en sorts förbund av olika tyska städer som handlar med väldigt många. Ryssland, med städer i Finland, i Sverige, Norge, England och så vidare. Så de är väldigt mäktiga och inflytelserika. Och i och med att Erik av Pommern inte lyckas besegra Hansan och tyskarna i strid och istället torskar, så kostar det här väldigt mycket pengar. Man förlorar många soldater, att bygga båtar och liksom en ny armé, det kostar jättemycket. Så han måste då höja skatterna. Kom ihåg nu att svenskarna är fortfarande lite sura för att han inte har befunnit sig i Sverige under väldigt lång tid. Hur tror ni då de blir och upplever det när han dessutom höjer skatterna för dem? Jo, de blir jätteförbannade. Så år 1434 så blir det ett nytt uppror, den här gången då emot Erik av Pommern. Av olika anledningar. De här höga skatterna, att han var för lite i Sverige, bristen på varor, för kom ihåg att när man krigar med Hansan, de här som handlar mycket, då kan man inte längre kanske få lika bra tillgång till salt och andra saker. Så det här gör som sagt att det blir ett uppror och ett krig mot honom. Och den som leder det här upproret, det är en snubbe som heter Engelbrekt Engelbrektsson. Han står också som staty på Faluns torg. Och det är därifrån den här bilden kommer. Men egentligen så ser han inte ut som på bilden. Han var inte alls så här macho, stor och musklig och lång, utan snarare tvärtom. Han var kort, han hade typ puckelrygg och var jätteklen. Men kom ihåg att det är vinnaren som skriver historien, så det är därför han gjorde en sån staty. Ni fattar. Och att han lyckades ändå besegra kungens trupper, det har framförallt att göra med att böndernas armé vid den här tiden var mycket starkare än tidigare. För förut så hade riddare i rustning varit det mest effektiva och de hade spöt skiten ur alla på öppna slag liksom. Men i och med att man har fått armborst nu som har blivit mycket mer effektiva, så har det blivit så att bönderna faktiskt kan spöa riddare. Och det gör att Engelbrekt som vinner och tar över makten i Sverige. Men tro mig, Erik försökte stoppa honom. Han byggde upp liksom en ny flotta trots att det kostar jättemycket pengar. Men när han kör iväg med den flottan för att ta Stockholm, så går den flottan på grund. Då försöker han sen liksom så här vända om. Kom igen nu Danmark, jag ska försöka ta mig tillbaka till Danmark och bygga upp en ny här. Men nej, de har redan valt en ny kung, så de skiter i han. Och så kom ihåg nu, han har tappat Sveriges och Finlands tron, men nu tappar han även Norges och Danmarks tron. Och då tänker han, fuck it. Jag blir pirat och han väljer att ockupera Gotland. Så han lever i piratliv. Han är faktiskt den enda kungen, i och med att han aldrig blev officiellt avsatt, som har blivit pirat genom världshistorien. Och han ockuperade faktiskt Gotland under väldigt lång tid och levde liksom piratliv. Skepp ahoj! Men i Sverige så blir sen Engelbrekt mördad, och den som tar över makten i Sverige är en kille som heter Karl Knutsson. Ibland kallas han för Karl Knutsson bonde. Det är han på bilden här. Men han har planer på en massa nya krig, och svenskarna och framförallt adeln i Sverige, de är jättetrötta på krig. Så de väljer att avsätta den här Karl Knutsson, och istället så väljer de en ny dansk kung, vilket är kung Christian den första. Han på bilden. Men han vill också kriga, fast i Tyskland. Så kung Christian väljer då att kriga i Tyskland, och då får man höja skatterna för att betala det här. Och vad händer då, tror ni? Joho, och uppror igen, för man har inte lärt sig läxan från första gången. Och det här gör att hela tiden så blir det nya kungar, hela tiden så blir det nya uppror mot de här kungarna, för att de höjer skatterna, för att de krigar och har sig. De kan liksom inte bara chilla, ha fred och handla liksom som drottning Margareta gjorde, utan nej då, de ska hela tiden kriga och liksom utöka riket, trots att de liksom inte fattar då att bönderna redan är skitförbannade. Det här leder till ett nytt slag som heter slaget vid Brunkeberg, där svenskarna besegrar danskarna.
Och vi får då en ny kung som heter Sten Sture. År 1470. Och nu blir faktiskt Sverige för en liten stund någorlunda stabilt igen. För att visa att svenskarna lyckades besegra danskarna i en fight så bygger man också den här jättefina skulpturen som kallas för Sankt Göran och draken. Och Sankt Göran ska då symbolisera Sverige och den här draken ska symbolisera danskarna. Och redan här så kan man ju säga att hatet mellan just svenskarna och danskarna, det har inte blivit mindre genom åren utan snarare tvärtom. Det har blivit större och större och större. Och det här gör att i och med att hatet hela tiden ökat, danskarna de har ju liksom inte släppt ambitionen att fortsätta äga och kontrollera Sverige. Så det här leder ju till att danskarna till slut förklarar kriget mot Sverige igen. Och den här gången så besegras Sten Sture den yngre av den nya danska kungen som heter Christian den andre. Och när han tar över i Sverige 1520 så blir det en jättestor fin kröningsfest där man ska liksom man ska anamma honom som ny kung, man ska förstå att det är han som är chef. Men alla är liksom nöjda och glada, man slaktar liksom grisar och kossor, man äter kött, potatis, man dricker jättemycket öl och vin. Och det är också så att kung Christian han tänker så här, alla som har varit fiender med mig, det är lugnt, det är chill, vi ska ha fred, det är förlåtet, kom bara på min fest, det blir skitkul. Så alla som kommer på festen blir lovade det man kallar för amnesti. Det vill säga att trots att de har stridit tidigare så är det liksom lugnt nu. Haha, det var inte lugnt. På tredje dagen så stängde kung Christian portarna och därför så började han sen bestämma vilka av dem som han ska liksom avrätta och döda. Och det här sker då officiellt i Stockholm, mitt i Gamla stan, där man väljer att börja halshugga alla som kung Christian tycker liksom har giddrat för mycket med honom. Så man hugger huvudet av flera hundra personer. Och det här kallas ju då för Stockholms blodbad. Och man ser att under de här dagarna då kung Christian valde att avrätta en massa människor så färgades Stockholms gator röda av blod. Därför att det rann så mycket blod från den här platsen så att det liksom rann genom hela Stockholm. Så hur ska då det här sluta? Så under alltså 1300-talet, 1400-talet, 1500-talet fattar ni att det har varit extremt rörigt i Sverige. Vi hade en lugn period då vi hade den här så kallade Kalmarunionen därför att då var Sverige och Danmark enade. Margareta skötte det där någorlunda bra men så fort typ Erik av Pommern tog över så gick allting åt helvete. Annars så har det varit väldigt mycket fighter och strider mellan svenskarna och danskarna. Ibland så har danskarna vunnit, ibland så har svenskarna vunnit. Och det är faktiskt så att Sverige och Danmark har världsrekord i antalet fighter mellan två stycken länder. Det är inga andra länder i världen som har krigat lika mycket som Sverige och Danmark. Men under den här perioden så växer ju såklart då hatet mellan danskarna och svenskarna. Och det slutar som sagt med att kung Christian tar över som ny kung i Sverige, både av Sverige och Danmark. Men han väljer ju då att genomföra det här Stockholms blodbad. Frågan är då vad kommer det leda till? Och det får ni reda på i nästa föreläsning där jag kommer prata väldigt mycket om Gustav Vasa. Så jag hoppas att ni har lärt er lite mer om vad som hände under den här perioden. De källor jag har använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon, det är bland annat SO-seriens bok Historia av Elisabeth Ivansson, Robert Schamberg och Mattias Tordaj, det ska vara ett i på slutet, Perspektiv på historien av Lars Hans och Urian Nyström. Jag har också tittat en hel del på en historisk dokumentär som heter Sveriges historia av Martin Timell och Dick Harrison. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting, lämna jättegärna en kommentar så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge hörni. Hej.